Tack för ordet. Jag vill bara säga att Sverige förra året tog emot cirka 4 000 ensamkommande barn. Det är mest i Europa och fler än Medelhavsländerna tillsammans. Vi tar emot 31% av alla ensamkommande. Notera då att Sverige ligger längst upp i EU. Man borde rimligen behöva passera minst 5 länder innan man kommer till svensk mark. Det är uppenbart att förslaget till förordningen enbart är till för att cementera slappheten i de andra medlemsstaternas bristande gränsskydd. Vi behöver inte det här förslaget. Det vi behöver är att alla länder stärker sina gränsskydd och tar sitt ansvar istället för att skyffla över det på länder som Sverige, Tyskland och Storbritannien. Fram till dess att det sker anser jag istället för en diskussion om förordning om ensamkommande behöver vi en diskussion om Schengenförordningen och tillfälliga gränskontroller inom EU. Tack.